Vi har höjdpunkter. Det började rasande fart för Mohamed Bangoura och Tete Bangoura. 1-0 såg ut på detta sätt. Vackert avslut av Tete Bangoura. Och sedan kom också 2-0-målet. Återigen så är det Mohamed Bangoura som spelar fram. 1 minut och 59 sekunder mellan målen. Dessvärre skadar sig Tete Bangoura i den där situationen, eller Mohamed Bangoura i den situationen. Men i slutet av den första halvleken så kan Tete Bangoura göra sitt hattrick och upp till 3-0 då. Och som sedermera blev också 4-0. Ett vackert mål. Och som sagt, det är hans tredje mål från distans den här säsongen. Mest minns jag i alla fall målet mot Göteborg. Det här är kanske inte riktigt lika hårt och snyggt, men det är ett fantastiskt fotbollsmål hur som helst. 4-0 för AIK. Halmstad, ja, de hade en bra chans här, Cisse, men som sagt, det är inte det där självförtroendet längre hos Halmstad som behöver någonting väldigt positivt här inom kort för att kunna ha chans att hänga kvar. Vi har ribbträffen också från Kari som studsar på mållinjen och Astrid, domaren vill inte att den här bollen heller säger att